Om en timme här i tvåan följer vi maffiabossen Tony Sopranos lömska förehavanden i ett nytt avsnitt. Och 22.10 möter vi Jack och Jill igen. I ettan nu seriestart för Kärlek och svek, en irländsk miniserie om en kvinna som upptäcker efter 22 års äktenskap att hennes man levde dubbelliv. Och här i tvåan är det nu dags att gå in i Så ska det låta-studion där stämningen är på topp inför kvällens skönsång. Hjärtligt välkomna till Så ska det låta. Hej mamma. Nu kör vi igång här idag igen. Ikväll kommer Robert Wells laddad till tänderna med det poppiga paret Susie Päivärinta och Jan Johansson. Ja, jag tycker väl inte att herr Berglund har tagit med sig någon sämre kamratkrets, så ska jag säga. Det är multimusikanten Tina Alin och den sjungande tv-stjärnan, vågar jag väl säga, Anders Lundin. Jajamän.